Innan operationen vägde jag som mest 175 kilo. Jag har sysslat med idrott hela mitt liv, men jag hade försökt att gå ner i vikt väldigt länge. Jag kan minnas att jag gjorde mina första försök till att gå ner i vikt när jag var i 13-14 års ålder. Så det var ändå en process som tog väldigt lång tid innan det blev dags för en operation. Men till slut kände jag att jag hade nått vägs ände med alternativen och försöken. Jag hade ju lyckats gå ner i vikt ganska många gånger själv, men det höll liksom aldrig. Jag lyckades aldrig behålla helt enkelt. Att vara så pass överviktig som jag var är väldigt utmanande. Allting tär på krafterna på ett helt annat sätt. Man går runt och inflammerar hela kroppen, och att bara hitta vanliga kläder blir en jättestor utmaning. Både i affärerna och liksom på jobb och så. Det blir svårt helt enkelt. Jag mår jättebra. Super. Jag har aldrig känt mig så frisk i hela mitt liv. Vardagsproblemen är i princip borta. Jag har mycket mer ork. Jag har inga problem att hitta kläder. Jag har inga problem att gå och sätta mig på en buss. Det som är skönast är ju liksom att kunna orka röra sig och ägna sig åt sina vardagliga aktiviteter utan att bli trött i kroppen på det sättet längre. Ja. Och nu får man ju tänka mycket mer på vad man äter och planera sin mat på ett helt annat sätt. Men det ser jag bara som hälsosamt. Det har bara varit nyttigt för mig. När jag bestämde mig för att det skulle vara en överviktsoperation som var det alternativet jag hade kvar att försöka med, då började jag intressera mig runt, gå på lite informationsträffar både med landstinget och privat, kolla lite olika kliniker. Och när jag intresserade mig för CFDK så fick jag väldigt god kontakt med kirurgen här. Vi hade ett väldigt långt och väldigt givande samtal på telefon där han berättade allting om operationsmetoden och vad man kunde förvänta sig och lite grann om vem han var och hur han opererade helt enkelt. Och jag kände att jag fick så pass bra personlig kontakt att jag kände att den här personen vill jag ska vara den som opererar på mig. Fick väldigt bra förtroende till honom. Och till dietisten också. Att det är inte bara att de opererar och skickar hem dig, utan att du får en god dietistkontakt och liksom ser till att det faktiskt att du håller dig på banan och att det går bra. Man får verktygen som man behöver. Jag skulle säga att det man måste hålla i huvudet är att bara för att man opererar så blir inte alla problemen lösta, utan man måste se operationen som ett kraftfullt verktyg som man får i händerna, men man är tvungen att göra arbetet själv. Det är inte det lätta valet ut att gå och lägga sig på ett operationsbord, utan det kräver väldigt mycket från en. Men det klarar man av om man vill det. Det gör man absolut.